Hej och välkommen. Jag ska gå igenom alla uppgifter i matte 2C, gammal nationalprov som man kan hitta på nätet. Den här handlar om vårtermin 2015. Jag ska börja med del B som vi ser här. Och digitala verktyg är inte tillåtna. Så här. Okej. Om vi börjar med ettan då, ange det uttryck som ska stå i parentesen för att likheten ska gälla. Om man tänker på den här då, a plus b och sen a minus b, om ni känner igen den. Så produkten av den här är hela tiden kvadraten av det första minus kvadraten av det sista. Så ser ni att vi har ju x upphöjt till 2, alltså kvadrat, och vi har minus kvadrat. Så den här är kvadrat av den. Så ser vi att en av de produkterna ska vara plus istället. Så har vi x plus 5. Så har vi x plus 5 där.